Jag håller den. Men hallå! Din lilla. Pussy. När man håller dem så håller de om sina ben. Det ska jag börja kissa med bara. Han kissade på din kamera. Åh nej! Ah. Så är jag helt blöt på byxorna också. Var är de andra katterna? De är här borta. Han kissade på tröjan. Nej! Han är på dig. Han är på dig. Va? Katten är på dig. Oj! Nej! Oj, var försiktig. Ta bort. Varför? Nu går jag upp. Ska vi gå upp och leka? Oho. Nu får du simma på någon fiskar istället. Simma på fiskarna. Kolla vad fin den är. Den har precis växt. Det finns nya fiskar. Jaha. Det är därför de jobbar i kök. Så kolla. Äckligt funkar inte. Ska vi gå upp där? Okej. Där är min järnväg. Min nya järnväg. Aj! Vad är det? Taket var lite lågt. Vem vill låna i katten? Får ligga på golvet. Ja! Nu så gör jag mig. Vad kan Jonathan vara? Den ser inte mig. Nej då. Nej, den ser ni mig. Stort Ska du rum bygga du med har. kattiga pinnar? Ja. Det kan vi göra. Ja. Jag kan bygga ett hus imorgon. Jag filmar vidare. Här är de. Ska vi använda dem med? Japp. Man kan bygga ett helt tåg. Så stor kan man bygga.